Hej på er, det är jag igen. Nu var det rätt länge sedan vi hade den här kursen i Östgötska. Jag tänkte vi skulle fräscha upp minnet lite grann. Som jag sa förra gången så är det väldigt viktigt att den puter ut med munnen när den ska prata östgötska. Och så ska den gärna se lite tjurig ut, så blir det mycket roligare. Då tänkte jag vi skulle läsa en liten saga för er, så hör ni själva hur östgötskan ska låta. Så kan ni ju härma det sen, vad tänker jag då. Det här är en bok som heter Konrad och kalaset. Och det börjar så här då. Här är Konrad och här är Hedvig. Det är viktigt när någonting putar ut med munnen när ni kör detta, va? Vakna Konrad, säger Hedvig. Mamma fyller år. Födelsedagar, det är spännande. Mamma ska få macka och varm choklad. Det här är ju en jättebra bok. Då. Konrad, säger Hedvig. Konrad är bra på att göra frukost. Vad jätteglad mamma ska bli. Men varm choklad är för varmt. Kall choklad går lika bra. Jag vill också röra, säger Konrad. Nej, jag rör, säger Hedvig. Hedvig, säger Konrad. Shh, säger Hedvig. Du väcker mamma. Men mamma vaknar inte. Vilken tur. Konrad har hittat en fin present. Nu är allting klart. Ja må hon leva, ja må... Och så vidare, va? Sjunger det för mamma ändå och barna, va? Vilken överraskning, säger mamma. Hon blir jätteglad, fast den klockan inte är morgon än. Grattis mamma, mumlar Hedvig och Konrad. Och alla är så glada i mamma. Hej då, vi kör en kurs nästa vecka.